Fan, är det ett skämt det här eller? Ja, hallå. Tja. Du vill fan komma hit nu, det här är fan skitäckligt alltså. Fan, nej. Fan, det här är otroligt. Jag fick ett brev i postlådan. Nej. Det är skitäckligt. Det är från min farfar som jag var... Gasa nu då. Måste vara det här huset. Thank you.